tack för att ni är på nätet. Ja, ni fan, det är en av våra. Det är så jävla mysigt. Då får jag nästan fråga lite frågor. Eller har ni gjort det? Har ni gjort det? Vad sa du? Ja, man får vänta lite till med det här. Då. Du har varit med i givet länge, så nu har du äntligen fått tag på det. Ja, fint tjej. Grattis då. Och till dig kan jag säga, ja. Vill du att alla ska se när du gör din grej? Bara, nej! Okej, okay. Ska jag stänga långsamt då så säger du stopp. Men vet du, här får man jobba. Fan, tänk du dig för en månad in i förhållandet. Gynekolog hittade knarkgömma. Varför? Berätta man vilket jävla yrke människan har. Det är så onödigt. Läkare hittade knarkgömma. Eller någon hittade knarkgömma på ett sjukhus. Jag får ofrivilliga bilder här också. Jag är väldigt spontan, jag får en bra fantasi, men jag ser en sån läkare med sån konstig röst och han sitter där och säger, ja, nu ska jag se här, sin vägen har vi tittat. Vad i helvete har du där? Och hon säger, jag har varit i Amsterdam! Ja, det är väldigt fint ställe att göra det man har. Och jag filmade mina frågor då och så berättade för min fru att det här har börjat skämta om dem. Och hon bara, men när du gör den här läkaren som kollar in i kvinnan, då gör jag såhär, ja, vad är det här då? En minival eller? Säger jag. Men bara, ja, det är bra, det är ju roligt att han är där. Och ja, men inte så, du får göra det mindre, säger hon. Och så tänkte jag, ja, ska vi se. Det är väldigt fint att ta. Den tjejen som jag träffade, vi träffades bara för 3 år sedan och det har gått så jävla fort. Så nu har vi 2 barn på 3 år, jag fattar inte själv vad som har hänt riktigt. Men jag friade henne efter 3 barn i alla fall och hon sa ja. Så men det fina var inte det, vi är som bästa vänner i alla, vi skrattar och samma saker. Och så kom vi in dit 14 dagar över tiden. Hon är typ 1,57, hon är från Kuba, bodde i Sverige sedan hon var 4 år gammal. Temperament från helvete, men hon växte. Alltså 50 kilo när hon blev gravid, sen blev hon 62 när hon var liksom fullgravid. Hon växte bara framåt så här. Så att när man står och tittar på henne bakifrån så där liksom, så där, hon är inte gravid men hon välte sig. Eller hon välte sig, hon välte ner vaser och skit. När hon välte sig, jag har aldrig sagt det. Ligg med mig, jag har vält mig.